Om man blivit häktad innan man blivit 18 på 3 månader kan man bli dömd sen som en vuxen. Nej, har du gjort ett brott innan du blev 18 så är det ju från den åldern man anser att du har gjort brottet. Blir du 18 när du sitter i häkte så spelar inte det någon roll. Utan gjorde du brottet när du var 17, suttit i häkte några månader, blivit 18 i häktet så bedöms du fortfarande som 17 för det var då brottet hände.